IT24 har blivit någon form av... Vi överraskade själva över vilket genomslag det har fått. För oss är ju IDG en jätteviktig aktör just för ni har sånt brett utbud av olika medier. Sen är det här en viktig nyhet också. Sen vi stod här senast före sommaren så har vi köpt tidningen Miljöaktuellt. Idag sammanför vi företrädare för utbildningsväsendet och branschen. Hela Sverige är på väg mot en enorm kompetenskris. De som läser många av våra tunga produkter är också de som fattar de verkliga besluten. Besöker du någon av IDGs sajter idag? Absolut, det gör jag dagligen. Du tittar på Prylnytt, din kobraorm i teknikterrariet. Tech World, vår stora lansering just nu. Det är en av de största sakerna vi har gjort de senaste åren. Okej.